Billigt, tre stycken matcher söndag till söndag förra veckan. Hur mår grabbarna och ni också, du och Max? Det är intensivt, samtidigt har vi längtat för att spela fotboll, så det är någonstans tar man med sig mer positiva saker än kanske att man borde kanske vara trött mentalt men även fysiskt, det kan vara framförallt killarna fysiskt då. Men det är en bra vecka vi kommer ifrån. Jag menar, vi hade två långa tuffa bortamatcher, sen tryckte vi in ett derby däremellan, och att komma därifrån med, tycker jag, givetvis lite ojämna prestationer, men det måste man förstå där vi är. Men summa summarum är det 7 poäng och mycket vi tar med oss, inte minst då karaktären killarna visar mot Skövde borta. Så att vi mår bra, nöjda med första veckan, och nu ser vi fram emot lördag framförallt, så kommer det en väldigt fin utmaning för oss då. Och lite kort då om senaste matchen här i Skövde, där ni ligger under med 0-2 när ni går in i paus. 2 stycken baklängesmål, vad kan du säga om dem? Om målen? Ja. Ni släpper in där. Ja, nej, men så är det. Det första det är ju att vi kanske slarvar. Killarna gör helt rätt saker utifrån vad jag och Max vill, så ska nog gnälla, så är det på oss som ska gnälla. Men att vi försöker spela oss ur, och den här gången så kan vi ta något dumt beslut, så kan det tekniska utförandet inte är 100%. Men det är sånt som händer, det är väl första gången vi får ett baklängesmål på det. Och de som har sett om matchen säger ju också att hörna som sen Kevin snyggt smäller in, det kommer ju faktiskt från en liknande situation där vi spelar oss ur på ett väldigt bra sätt. Så det blir 1-1 då ju, får man inte glömma det positiva också. Så det hoppas jag grabbarna fortsätter ha mod och tro på sådana här saker, för det är vår spelstil och det har vi haft väldigt stor effekt på under de här tiden jag och Max har jobbat med. Så det är målet, sånt som händer, och vi har gått igenom med killarna och vi har väl justerat någon liten sak, men än en gång kredat att de har modet och tron på det de gör. Andra målet jag är lite mer besviken på. Jag tycker vi har 4-5 tillfällen där vi viker ner oss. Men vi förlorar lite dueller. Vi är lite passiva. Sen själva sluttampen där. Fint inlägg, bra avslut. Det är sånt som händer. Men någonstans på mittplan så får vi inte förlora så många dueller. Det händer någon gång. Den gången hände. Men det kommer att vara slut på det. Det vet vi om. Så det var väl det negativa då, om vi säger 2 insläppta mål. Sen tycker jag liksom att när man kommer in i paus. Haft tuff vecka, allt som har varit, lång resa, många viker ner sig, men inte de här killarna. Vi snackar igenom, vi gör något byte, och det handlar inte om att någon är svagare än den, utan lite spelartyper in och så vidare. Vi går igenom små justeringar, var vi ska attackera ännu tydligare och så vidare, och de lyssnar, de är med i diskussionen och sen kör de liksom, och det är imponerande, och det ska de ha cred för, killarna, helt klart. Så det är en styrka. Mm, ja, det var häftigt att se. Och nu Värnamo hemma här på lördag. Ett Värnamo som har indekt starkt här nu med 3 stycken raka vinster. Nej, men så är det. Det är ju ett bra lag. Jag menar, de kom ju också från Superettan när vi trillade ur och kanske hade en lite större grund att stå på då. Inte lika mycket förändringar som vi hade, men kanske hade lite tuffare år än vad vi fick. Samtidigt så kan jag känna att bägge gångerna vi mötte dem redan i fjol, så bra motståndare. Har ju tagit in lite spelare här från olika delar liksom, och få till ett bra lag. Och sett deras matcher, har släppt in 0 mål, väldigt bra försvarsmässigt, och har tydlig spelidé, Jonas har jobbat vidare på, och sen har de några riktigt bra fotbollsspelare. Så det kommer bli en rejäl utmaning för oss. Samtidigt så känner jag att vi är på rätt väg, både spelmässigt men även hur vi ser ut fysiskt och så vidare också. Så det kommer nog bli en spännande och rolig match att titta på lördag då. Mm, och avslutningsvis här, statusen i truppen, allt okej inför helgerna? Ja, nej, men så är det. Det är klart, dag för dag, det är sådana tider, så att allt är tufft att säga att allt är okej. Men just nu mår vi bra, och Jonathan Asp som inte var med i matchen här senast, stegar sin träning. Sen hur snabbt vi stegar den och om han är aktuell till på lördag, det är för tidigt än. Viktor Wihlstrand som också fick stå över matchen, han räknar med full träning idag, så han kommer vara, om ingenting händer åt fel håll, och kommer vara uttagningsbar till på lördag. I övrigt så inga större grejer, så att pigg och glad trupp. Och ingen publik på lördag heller, men troligtvis många som kommer sitta hemma och kika, så att passa på att köpa en stödbiljett så att vi slår ett publikrekord här. Nej, men så är det. Det är fantastiskt. Jag sagt det någon tid där, det låter som att upprepa mig med dig. Så det är riktigt häftigt att se så många som engagerar sig. Tyvärr kan vi inte ha det här, men både att man tittar match eller tittar på matchen och stöttar upp. Och sen hade vi ju en liten innovativ lösning också som var lite spännande i hörnet. Så att, det är trevligt att se grabbarna där också. Så att, härligt! Lycka till! Tack så mycket.